Den här boken heter Handbok för superhjältar. Det handlar om en tjej som blir retad. Så springer hon in på biblioteket, hittar en bok om hur man beter sig som superhjälte. Typ. Hon börjar träna på saker i den här boken och lär sig. Rolig, spännande och på vissa delar ganska läskig också. Man kan vara typ ungefär som min lillebror 6. Någonting. Jag känner spänning. Här är en bild. När de tränar på sina superkrafter. Här är en annan bild. När de har ringt polisen och folk har börjat bråka. Om de försvunna sakerna. Och här är också en bild när han ligger och tränar. Jag tycker att det ska vara mycket bilder för då får man se. Men jag gillar också ibland när det inte är jättemycket bilder för då får man tänka ut eget.